Under eftermiddagen och kvällen blir det molnigt, regnskurar med åska i stora delar av Svealand och södra Norrland. Dessutom får norra Norrland lokalt någon snöby. Övriga delar av landet får mest uppehållsväder och växlande molnighet. Men till kvällen uppklarnar det på många håll. تبقى درجة الحرارة العظمى مساوية لما سجلته نهار الثلاثاء عند درجة الحرارة العظمى ستكون في أربيل 28 كركوك 30 العاصمة بغداد وأيضا الديوانية 34 وفي الأنبار 32 أخيرا ميسان 35 درجة